Men jag kan starta. God kväll och välkomna till Rapport och våra tre program ikväll. Nyheter i Rapport. Nu vill Östgötabankens ägare sparka ut även styrelseordföranden. Och från Wien rapporterar vår utsände att Jan Stening försökte rymma ur fångenskapen i Libanon. Det var då han slogs i kedjor. Två vetenskapliga upptäckter. Ett nytt ämne tar bort radioaktiviteten ur mat och djurfoder och en nyfödd galax har hittats. I Rapport efter de regionala nyheterna och före magasinet. Kommunikationsministern positiv till biltullar eller områdesavgifter. Snart tillsätter regeringen sin utredning om olika avgifter, det meddelade kommunikationsministern i riksdagen idag. Och att utredningen överhuvudtaget blir av förklarar